Rampage. Jag drunknar, jag drunknar. Vad i helvete? Ja, en knopp på huvudet. Så fist. Ta. Jag måste döda militärkillen. Mm. Ja, det är när man käkar toaletten man börjar spy. Aj, nej, jag föll ner. Oj, jag krossade bron. Bron blev en fiskare i båt. Kan man döda han? Han har lady! Döda! Jag har aldrig hört dig skrika så intensivt om någonting. Visst. Ja! Slog jag över ett andra sidan? Jag tappar jättemycket HP när du spöjar mig. Det är fan, nu är det fan versus. Ja, jag är man. Akta taxin. Bara tips. Jag tänker tack. Nej! Yes! Nej! Jävlar, jag dog! Ja! Du plogade hela HP bara. Eller jag manchar kill. Nej! Du fistar mig! Rakt i stjärten. Alltså, jag var sölig på mat och nävar. Hur? Åh! Jävlar om man kan ju damage! Jag dödade ju nästan. Ja! Varför enchantment? Jag fick byggnaden. Så dog jag. Vad hände med mig? Jag despawnade. Noll poäng! Yes! Easy! Mutant spawns fast legal action. Words of wisdom. Man kan andas om man har näven över vattnet. Såg du inte det? Åh, det här spelet. Lab foul up, filmet. Tack Jonas för det här spelet. Tack Jonas. Jag ska lägga upp en bild på ett ansikte. Nej, så dör jag igen! Allt man hör. Vad fan? Yes. Sluta slå mig rakt i anus. Debel trebel. Oh. Ja, nu blir du nollad igen. Det är när jag äter dig när du är liten. Ja. Jesus. Oh, nu har jag dig. Nej, nu blir jag liten. Nej! Yes! Nollad. Helvete. Bro fist! Vilken jävla streak jag har. Burger HP. Nej! Yes! Nej, yes! Du kan ju vinna nu! Kom igen, snabba dig ner! Hopp, jävel! Ja! Du vinner med nollning! Yes! Nej! Det är så jävla rättvist! Åh, fy fan! Yes! Aldrig haft en mer välförtjänt vinst.